Hej och välkomna till Gustav Adolfskyrkan. Ett år går ju väldigt fort och nu står vi här igen. All personal ifrån mötesplatserna för seniorer i Borås stad. Och vi vill med detta önska er en god jul och spela in en liten julhälsning till er. Jag står här vid julkrubban i Gustav Adolfskyrkan. Och det är ju så att Gustav Adolfskyrkan är öppen varje dag, också under jul. Och hit kan man komma till gudstjänster, man kan komma hit och tända ljus, man kan komma in och titta på julkrubban. Och man är alltid varmt välkommen. Så här lyder julevangeliet. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade,
som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt.
från